Och det är representativt. Det är alltså, de flesta radioamatörer behöver inte, bekymra sig om det. Men hur mycket har man innanför nätfält? Eller? Ja, det är alltså det är något mer. Men det är alltså inte, det är svårt att säga, för det varierar så väldigt mycket med en liten förflyttning. Mm. Men alltså det, om du säger, vi ställer dig rakt under ändarna på en sån här ripodant, då får du ett fält på någonstans i här, 30 volt per meter. Och då, du, så att säga, då ligger du precis på det tyska gränsvärdet. Ja. Men det är ju alltså då, eftersom det är närfältet då, så är det lite energi i det. Mm. Så det kanske motsvarar någon par watt per kvadratmeter. Mm. Och så kan vi ta ett praktikfall till här. Och det är ju att någon har lyckats hitta en förstärkare god för 1 kilowatt och sen gör han det på 23 centimeter, 12-96 MHz och en 3 meters parabolantenn. Och då hamnar saken i ett lite annat värde här. Det är alltså så att beroende på hur du fördelar energin du matar in i själva den del av antennen, alltså hur man matar den då för parabol, då kommer den att fördela sig ungefär lika över arean på, eller öppningsarean på antennen. Och då får du 250 watt per kvadratmeter i princip om du ställer i parabol. Och det är för mycket. Det kan alltså skada ögonen. Det finns alltså rapporterat att fältstyrkor i den här energimängden är inte nyttiga. Och sen då när man då avlägsnar sig från det här närfältsområdet och kommer 70 meter bort, då har du 5 watt per kvadratmeter ungefär, det halva gränsvärdet. Om det är farligt eller inte kan det diskuteras. Och det är alltså så att problemet ser helt annorlunda ut beroende på vad det är för antenn man använder och vilket gränsområde man använder. Det är egentligen det som är moralen i det hela. Har man stora antenner på höga frekvenser kan man få effekttätheter på ganska stora avstånd som man behöver räkna med. Ja, något att fundera på. Det här är alltså någonting som är, jag tror inte det diskuteras någonting, jag har inte sett det i modern tid. Men vi kan alltså generera väldigt, väldigt höga utstrålande, alltså effektivt utstrålande effekter med, genom att ha antenner med stor riktverkan. Ja, det finns ju, man kan hitta på nätet och man kan läsa om sådana som kör med sådana här avstämda loopantenner, alltså som kallar magnetic loop inomhus. Mm. Och då kan man komma upp i rätt. Du kommer upp i väldigt höga magnetiska fältstyrkor. Ja. Och det är också en av de stora stridsfrågorna om vad magnetiska fältstyrkor har för relation till elektriska. Mm. Men det finns alltså, man känner till att du kan få inducerade strömmar i saker och ting som är väldigt stora. Och det kan alltså leda till andra problem. Jag kan mycket väl tänka mig att man kan sätta eld på någonting genom att göra på det viset. I och med att man då har en transformator. Du får sekundärlinjen i en transformator helt enkelt, som du matar med den magnetiska loopen, och att då blir så mycket värmeutveckling så det tar eld någonting. Och det är alltså frågan, vilka relationer har vi med allmänheten? Vad händer när Elallergikernas riksförbund får reda på det? Och de går till Expressen. Man behöver alltså ha en liten fundering på just vad som kan hända här, för att och det kan ju också bli så då att det här resonemanget sprider sig från Tyskland. Och då får vi en situation där vi måste börja självdeklarera. Och det är alltså, det här är väsentliga frågor. Ja. Det står ju om att hur stora ERP-vågor, det är 1000 watt i ERP som
enhet? Nej, vi har alltså, vi har rätt att mata in 1000 watt i antennsystemet. Och sen kan vi ha vilken antennvinst vi vill. Men är inte det ERP de pratar om i nya tillståndskraven? Nej, ja, det finns bara ett fall, det är i långvågsområdet. Mm. Ja. Och det beror alltså på att där är antennerna så ineffektiva så att där går det inte att på ett meningsfullt sätt beskriva det med inmatad effekt till antennsystemet. För om du har en antennverkningsgrad på 1%, ungefär vad du får i långvågsområdet, då är det bättre att beskriva det hela i utstrålad effekt än inmatad effekt. Vi har ju det fallet med SM3 Viktor Erik i Kinnafors. Ja, ja, det är en bra fråga. Han blev ju tydligen elallergisk. Ja, ja, det vet jag alltså väldigt lite. Det är, eftersom jag inte känner till era historien så är det svårt att uttala sig. Ja. Men det jag har hört säga så är liksom att han exponerar sig själv för... Det gjorde han nog, men ja, alltså... Om det finns en till faktor där som han har berättat om själv. Jaha. En gång när han spillt ut 10 liter flexeringsvätska med massa silver i en heltäckningsvatten som han tagit reda på. Jaha. Han tror att det har hänt något i kroppen på en... Det kan vara så. Ja, det kan vara så. Alltså, erfarenhetsmässigt är ju kemiska hälsorisker mycket mer potenta än så här. Mm. Jag har ett litet tillägg att komma med. Ja. Ni ser att det står att håll isär begreppen mellan joniserande och icke-joniserande strålning. Och joniserande strålning, det är alltså väldigt högt i frekvens. Ja, det är röntgen. Över synliga ljusområden. Ja, ultraviolett och däremot kan man ju tänka sig indirekt joniserande. Att strålningen gör att det blir en jonisering. Ja, man kan tänka sig det. Ja, vet, alltså, ja. Det... Och då är det så här alltså att om man har en vätskepelare kan fungera som en antenn. Mm. En fysiologisk koksaltös, jag har ju själv mätt på det. Va? Jag har mätt och kommit till att den är bara 3 dB sämre än en Men den är ju joniserad från början. Vad sa du? Den är joniserad från början. Därför att där har du alltså löst upp. Ja, saltlösningen är joniserad. Ja. Det är därför den fungerar som antenna. För att den saltlösningen fungerar som en antenn. Alltså. Och då kan man tänka sig att hjärnan, den består ju mest av fettvävnad. Mm. Om du tar hjärnan. Och den släpper igenom strålning ganska bra, elektromagnetisk strålning. Det är något blodkärl som är i hjärnan. De är då, kan fungera som en antenn. Ja, det här och de plockar alltså upp elektromagnetisk strålning och det induceras en spänning där. Precis som det gör egentligen på en antenn plockar man ju en spänning. Och sen är det så att den här, i varje cell så finns det en diodliknande funktion. Det kallas en kaliumnatriumpumpen. Mm. Och där har vi en potentialbarriär som är ungefär 60 millivolt. Mm. Och där har vi alltså en olinjäritet. Det innebär alltså att spänningen som kommer från antennen kan tänkas likriktas i den här barriären så att säga. Och då uppstår det en ström som kan påverka kemiskt då. Och då får man en indirekt ionisering. Och dessutom är det så att om man då modulerar, om strålningen är modulerad som kommer in, då får man en demodulation i den här diodövergången så att säga. En ren kristallmottagarfunktion. Och det har jag mätt själv i en Rohde-Schwarz spektrumanalysator som går från Nikström upp till gigahertzområdet. Och matar man in till exempel 2 GHz i antennen där, då kan man se att man får en demodulation. Mm. Ja, det. Och då blir det alltså en lågfrekvens som kommer så att säga. Jo, alltså det här är diskuterat. Det har ju visat sig, de har ju gjort vissa, det här är forskning som är inte godkänd av till exempel ICNIR. Men det finns alltså forskning på det området som visar att och det är den här brittiska... Och det kan man tänka sig att man får alltså påverkan av cellerna. Den springande punkten i det här det är ju att man har ju utsatt folk, både avsiktligt och oavsiktligt, för enormt höga fältstrålar utan att märka det. Ja, men det finns en del som har märkt det också, till exempel alltså Hardell i Örebro till exempel.
Ja, men alltså de, han är ju omstridd alltså. Jo, det är alltså det, för att man observerar ju alltså sådana här effekter på radar. Alltså, ja, just det. Och det var ju 400 Hz och 1000 Hz på modelleringsfrekvensen. Ja, just det. Och skulle det här vara någonting som har ett stort genomslag, då skulle man ha observerat de här modelleringarna väldigt tidigt. Ja, men det här är ju alltså, om det är låga fältstyrkor så blir det ju, det är inte säkert att det blir cancer, det kan bli alla fenomen av det som är. Ja, som ja, vi vet ju väldigt lite om det. Så att man kan, ja, jag anser att man kan inte säga att det är bara värme. Men alltså det fenomen som kan vara på icke-ioniserande strålning, det anser jag är fel. Ja, alltså det, jag lutar mig på det som vetenskapligt. Men det är svårt att forska på det. Ja. De som kan någonting om radioteknik kan ingenting om medicin. Och de som kan något medicin, använt läkare, kan ingenting om elektromagnetisk strålning, så att säga. I allmänhet är det så. Men jag själv är öppen för att det kan vara. Ja, möjligheten finns. Alltså det, så att säga. Men jag tillhör de icke-troende. Ja, det är liksom okej. Och jag vet ju att det finns ju fall som till exempel i på sjukhuset i Hudiksvall, finns det folk som har suttit i närheten av en däckt telefonbasstation. Mm. Som har suttit där varje dag. De ger väl en fältstyrka på i närfältet. Ja, det är 1-2 volt per meter. Det är alltså en liten radiosändare. Det är en liten radiosändare, men den är rätt så, det är 250 milliwatt sänder. Och där har jag en läkare som har tagit hand om sådana som har suttit där, och då har man sett att vita blodkropparna har gått ner väldigt kraftigt. Ja, det är ju så. Och sen blir sjukskrivaren, då går det ner igen. Då går det upp. Det är alltså, det har diskuterats mycket. Ja, det jag erinrar mig en replik från 90-talet där någon sa att det farliga med mobiltelefonen är inte själva med telefonen utan det som sägs i den. Ja, precis. Jag kan nämna det hela grejen egentligen, som lite ovetenskapligt egentligen, men det var ett fruntimmer på något ställe som sa att du kunde känna nästan överallt. De satt inne i en bil och band för ögonen på det. Och så skjutsade de runt då, till alla ställen där det var någon mast, och sa och kände på massa ställen. Och då visste de av ett ställe där det fanns en ny monterad mast, men utan antenner, utan hydda, och det var bara masten. Och det kändes där, så det fick han kliva ur bilen. Hyddan var tom. Och då, ja, det fanns ingen hydda där heller. Fick han gå dit och titta. De sa att de kände grejer, men det var, fick se att det fanns inga antenner eller någonting där. Jo, alltså det är... Det finns mycket sånt där då. Ja, jag hörde talas om en kommun, de förbjöd mobiltelefonmaster. Ja. Och då fick det resultat att man satte mobiltelefonantenner på taket på ett höghus. Mm. Och det var ett område med höghus, vilket resulterade i att lägenheterna högst upp i grannhusen där, de fick hög strålning. Jo. Ja. I mobiltelefonfallet är det inte masten som är farliga, det är telefonen som man håller i klara, ja, som är farlig. Det är den som har den stora strålningen. Ja, han tar den här staden. Så ja. Ja, tackar dig då. Ja, tackar för visat. Ja, det är väldigt intressant. Vad synd bara att vi inte har fler. Vad länge sedan vi såg sig. Ja. Att ni får räkna på att det är en ny kopp.